välkomna till kökets baktips. Idag ska jag göra en busenkel kladdkaka med en hasselnötstoska. Den är förbjudande god och beroendeframkallande. Jag ska börja med kakan. Det första jag gör är att börja bryna smöret till min kaka. Och medan det står och puttrar här bredvid mig så kommer jag vispa ägg och socker. Nu har mitt råsocker och ägg blivit sådär vitt och fluffigt. Och varför jag använder råsocker är ju för att få en extra karamellig ton till min hasselnötstoskakaka. Nu går jag i med de torra ingredienserna och avslutar med det brynta smöret. Det går ju att ha smält smör också, självklart. Men den brynta smöret har ju i sig själv en ganska härlig nötkaraktär. Så den kommer hjälpa till och lyfta hasselnötterna ännu mer. Smeten är laddad i en springform som jag föredrar att jobba med. Så smart med det här bakplåtspappret som gör det så himla enkelt att få loss den sen när man är klar. Nu ska den här få gå in i ugnen på 180 grader i 10 minuter och under tiden så gör vi hasselnötstoskan. En toska är ju ett knäckigt nöttäcke som vanligtvis görs med mandel. Jag har valt att jobba med rostade och skalade hasselnötter. Och det är för att skalet lätt kan bli lite bäst om man ska fortsätta grädda dem, vilket vi ska i ytterligare 10 minuter. Men där gör man som man vill. De här kommer jag grovhacka och sen så kommer jag koka nötter, smör, socker, sirap och grädde tillsammans till en jämn smet ungefär i 5 minuter. Så, där är jag nöjd. Nu är det bara i med alla ingredienser i kastrullen och koka i 5 minuter. Är ju halvklar nu för att det som avslutas är ju att hälla på toskan. Och det man ska tänka på är att inte hälla toskan rakt ner över liksom mitten på kakan för då kommer den gå sönder. Utan man får skeda lite försiktigt så att man fördelar toskan jämnt över hela kakan. Min kladdkaka med hasselnötstoska klar. Nu ska den få vila i en timme i rumstemperatur och det är för att komma åt den där sega, goda chokladkakan under den krispiga toskan. Ni bara måste testa det här, den är fantastiskt god. Som vanligt finns receptet på köket.se. Ha nu en trevlig helg. Hej då!